Ada, du som jobbar för kommunen med att liksom hitta meningsfulla aktiviteter för de unga, för barn och unga i Södertälje. Hur märker du i ditt jobb, i din vardag, av att den här rekryteringen pågår? Vi märker inte direkt. De här gängkriminella är väldigt duktiga på att gå under radarn. De är väldigt kunniga i sitt sätt att rekrytera. De gör det på ett sätt helt enkelt så att offentliga personer, tjänstemän, polisen och andra ska inte upptäcka dem. Det vi vet helt enkelt genom ungdomarnas beteende. Att de avviker, dyker upp på fritidsaktiviteter. De beter sig på helt annat sätt. De umgås med lite äldre ungdomar och de plockas upp till exempel av nyare bilmodeller och så vidare. Och det gör helt enkelt att vi misstänker att de håller på att bli rekryterade in i de här gängen. Mm. Och nu är höstlov runt om i landet, så även i Södertälje. Mm. Har ni extra koll nu när de inte är i skolan, de är lediga och därmed liksom tillgängliga? Mm. Då planerar vi omfattande fritidsaktiviteter för att de här barnen ska ha någonting att göra. Ofta är det så att när de är klara med skolan och de inte har någonting att göra, de hänger på skolgårdar, parker och så vidare, då blir de föremål för rekryteringar. Då försöker vi helt enkelt hitta meningsfull fritid för dem och aktiviteter när de är lediga från skolan för att de ska inte bli föremål för rekryteringar. Mm.